Hur står det till med högskolestudenters skrivförmåga? Det har forskarna Gunlög Josefsson och Sara Santesson vid Lunds universitet försökt ta reda på genom att undersöka nyblivna studenters texter. De kom fram till att var femte elev skriver så dåligt att högskolan inte kan ta ansvar för att utveckla bristerna. Reaktionen var, vad ska vi göra? Hur ska vi klara av den här gruppen studenter? Hur ska vi kunna klara av det på högskolan med den här gruppen? Och nu kan jag säga att det var bortfall och så vidare, så att min misstanke är att den här gruppen är ännu större. Svårast hade eleverna med meningsuppbyggnad. Här är ett exempel. Även talspråk förekom ofta i texterna. Att studenter skriver dåligt är inte bara ett problem i Skåne. På Stockholms universitet upplever man samma sak. Rapportskrivande, sammanfattningar, analyserande texter. De har inte erfarenhet eller tillräcklig kunskapsnivå att skriva den här formen av texter. Då blir det problem. Vad det beror på råder delade meningar kring. Vissa menar att svenskundervisningen i grundskolan och på gymnasiet blivit sämre. Andra tror att samhällsförändringar och ny teknik ligger bakom. Att chattspråket från internet och sms flyttat in i lektionssalarna. Jag tror absolut att det kan ha spela en roll. Alltså vi ser ju när vi tittar på vad studenterna skriver så ser vi ju liknande språkbruk som används i sociala media. Men vad säger eleverna själva då? Vi ställde frågan. Det är svårt att veta, men det kan vara att det är olika krav, olika skolor, kanske olika nivåer. Att betygssättning är väl alltid lite relativt. Jag tror att man inte alltid riktigt förberedd på hur hög nivå det är och hur mycket det kräver när man ska skriva akademiskt. Och jag hälsar Dilsa Demiberg-Sten. Välkommen. Du är från Berättarministeriet som har skrivit verkstäder för barn och för unga. Man kan ju säga att i alla tider så har den äldre generationen klagat på de yngre språkbruk. Är det annorlunda nu, tror du? Ja, men det är det. Och det har vi ju. Du har ju rätt att varje generation gnäller på nästa generation, så att säga. Men vi har ju PISA-undersökningar. Det finns ju gott om rapporter som tyvärr påvisar och bekräftar att det går sämre för svenska ungdomar generellt. Och framförallt i vissa de mest socioekonomiskt utsatta grupperna, där är skillnaderna som störst. Och hur ser det ut där? Vad möter ni? Ja, men vad vi möter, det är ett koncentrat av samhällets utmaningar, men som också flyttar in i klassrummet med eleverna. Och där vi landar ju hos läraren slutändan, behöver hantera de här utmaningarna som finns i klassrummet. Med alla möjliga behov som inte tillgodoses. Och samtidigt har vi en betygsinflation då, som universiteten behöver hantera, där elever lämnar gymnasiet utan egentligen ha behörighet att komma in på universitet och hantera det språket som behövs för de studierna. Men när är det viktigt att sätta fokus på skrivandet? Är det i grund- och mellanstadiet redan? Ja, men det är det. Ju tidigare insatser, desto bättre. Och vad kan man göra då? Vad kan föräldrarna göra till exempel? Ja, men det är nog lite det som är problemet, att de barn som har mest utmaningar, det är de som inte har föräldrar som läser för dem och introducerar dem till litteratur, låter dem bada i språket genom samtalet framförallt. Utan vi pratar barn som redan har kanske utmaningar hemma och kommer från hem som saknar kunskapstradition och böcker. Och därmed inte alls får det stödet de behöver i klassrummet. Skolan har ju den utjämnande uppdraget, men det är inte riktigt vad lärarna hinner med. Men vad kan man göra då? Se till att ge skolan och framförallt lärarna den resurserna lärarna behöver. Vi landar där igen, den vuxna alternativet som skulle kunna möta barnet och tillgodose det enskilda barnet, det enskilda behovet. Men hur stort är det här behovet då i Sverige, i svenska skolor? Alltså det är koncentrerat till vissa skolor skulle man kunna säga, och vissa bostadsområden. Där är behovet enorma. Det finns ju klasser där hälften inte klarar ens gymnasiebehörighet. Så utmaningarna är stora och de växer. Kan du ge ett exempel på hur barn skriver eller uttrycker sig på ett sätt som inte riktigt är bra för den årskursen? Det finns gott om tester där barn, vi vet att de flesta barn som lämnar grundskolan kan läsa och skriva, men de förstår inte riktigt vad de läser och skriver. Vilket leder ju till att den här tsunamin av information som nu finns tillgänglig för alla, den blir ganska obegriplig för dem. Men man blir också mottaglig för fake news till exempel. Och det stärker ju inte ens kritiska tänkande om man faktiskt inte kan läsa mellan raderna eller lära sig att
kolla en källa och så vidare. Men framförallt konsekvenser blir att den enskilda individen hamnar vid sidan om det här kunskapssamhället som vi alla pratar om. Och med de utmaningarna, det är stora utmaningar för hela samhället.